Ska inte cykeln ha upp? För fan, vi måste ha en BMX här. Vad fan? Vi tar med den upp. Jäkel! Nej. Jävlar. Jag kommer inte. Jag lägger fram. Okej. Ta tag i bananen! Ta tag i bananen! Ska jag gå utan er grabbar eller? Nej! Kom här! Ta min hand! Kom här! Det är ingen bäring i snö. Au! Kasta ner det bara! Försök få upp den. Ta bort det! Nej, försök få upp den. Ta tag. Det är fan grus det här! Men, kasta upp den bara. Grymt! Jag åkte ner från huvudet. Bästa. Ja. Ta det. Jävlar! Jag ska stå. Okej, nu tänker låten. Banan! Ja, nu räcker det. Jag ska äta. Ät här uppe. Nej. Okej. Jag talar om när det är bra eller? Jag tror att den här försökte ta sig upp var det bästa. Men... Ja, lätt det bästa. Så! Spring förbi kameran! Spring förbi kameran! Just det! One take.